Satan! Andreas, Andreas, hallå. Andreas, hallå, vakna. Hallå, vi ska ut till Klappan nu. Kom igen, du måste vakna. Det finns ju inte en chans. Vi skulle varit där nu. Jo, det finns en chans. Nej. Jo, kom igen! Kom igen! Kom igen! Robin, det här är kört. Ja, men vi får ställa den här. Det går inte att köra med den här. Vi får springa. Skiter i Klappan. Nej, vi får springa. Vi får skynda. Okej då. Nej, Robin, du har ju poppatofflor på dig. Du kan inte vara, du kan inte vara kopplad in med poppatofflor på dig. Ge tillbaka den här. Varmt välkomna till Klappan 2014, Östgötaskolornas helt egna filmfestival för nionde året i rad. Låt mig presentera dagens konferensiärer, Robin Lindén och Andreas Nyström.